har vi faktiskt ett vin gjort på 100% Chardonnay. Det här är same same cava brut natur. Och det här vinet kommer från någonting som kallas för The Grape Collective, vilket helt enkelt är ett slags samarbete eller ett kollektiv mellan den svenska importören och i det här fallet producenten Bodega Sierra Norte. Alltså, Grape Collective är inget varumärke i sig, utan det handlar mer om att varje enskilt vin gör när liksom producenten känns rätt och när produktchefen liksom klickar, så gör man de här olika. Men historien om just den här vingården går faktiskt tillbaka till början på 1900-talet. Och under de kommande decennierna sen så utvecklades gården och så introducerar man en massa nya druvor. Men det är inte förrän på 2000-talet som man bestämmer sig för att satsa ordentligt på det här med vin, och då bygger man också sitt eget vineri. Druvorna i det här området då, eller det här vinet, kommer från området Requena, och där odlar man de här druvorna på ungefär 700 meters höjd. Och precis som vinet innan så är också det här en brut natur utan tillsatt socker. Och här känner man ju, för visst är det här Chardonnay, sa du? Ja. Ja. Och jag tycker man precis känner av den här lilla tutti frutti godis touchen på något sätt. Och sen så är ju syran bra skjuts i den. Mm. Och ändå någon form av, så det finns en stram munkänsla, men också med någon sorts lite så här fylltropisk. Men det finns en frukt, ganska bred liksom, ja, bas i det här, ja, på något sätt, som landar ganska skönt liksom längst ner i munhålan, mm, på något vis. Där är ju samma mängd, alltså den är också 15 månader. Ja, det är så. Mm. Den här är ju också ekologisk, ska ju sägas, ja, vilket precis den innan var också. Men kul, för jag tycker att så, båda två är ju väldigt kava-typiska. Så hade man fått det här blind så hade man ju ändå varit haft ganska stor, åtminstone den första hade man ju nailat. Absolut, men den här, är ju lite mer, men den har också någon form av... Jag tycker lite nougatis och hasselnötston här, hittar jag i doften. Ja, men jag håller med dig, absolut. Fransk nougat. Ja, absolut, exakt. Här finns ju en liten, som du var inne på, den här godiskänslan nu. Men eller hur? Lite när man doftar på den, som är som en liten hård ananaspastill eller någonting. Mm. Som är liksom precis mitt i nosen. Mm. Det är läckert, glider alltså den in. Mm. Så det var en väldigt skillnad från... Jag tänker, ja. Och så syran så himla frisk. Och så finns det, alltså det är 15 månaders lagring. Så man känner ju, som du var inne på, man känner, det finns ju någon form av lite lätt nötighet, mm, liksom Mariekex med lite smör, exakt, på, så här lite nästan brynt smör på något sätt. Och sen så... Men det här är ju gott, alltså, jag tänker, det här är så jäkla schyssta sommarviner också. Men just eftersom det är så fruktansvärt varmt, både här inne där vi sitter men också även utanför. Det här är ju så bra, härliga viner, man får hur kalla som helst. Mm. Man bara lägger upp lite småplock, eller man lägger lite stora räkor på en grill. Man gör det är så jäkla läckert.